Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Vet ni vad jag har glömt? Igår så höll jag på att vattna mina växter. Och så har jag glömt bort att jag har gjort det. Så nu när jag gick upp så har tre växter stått i vatten hela natten. Och hela köket är helt kaos. Så här ser det ut. Så de här tre växterna som står här har stått i de här skålarna i vatten hela natten. Jag har ju inte hunnit vattna färdigt alla växter, så nu får jag ju fortsätta. Men hur glömmer man bort det här? Jag har inte hunnit dricka upp mitt iskaffe än. Som ni kan ha märkt så har jag på senaste tiden försökt ha mitt hår naturligt. Jag har sagt det här innan, alltså jag tycker inte om mitt naturliga hår. Det känns inte som jag. Jag hatar att styla håret varje dag, vilket man måste göra om man har lockigt hår. Annars ser det hemskt ut och det ser fortfarande hemskt ut. Jag tycker inte om att lägga ner så mycket tid på mitt hår. Alltså när jag stylar håret så stylar jag ju håret när jag fönar det. Och sen så behöver jag inte göra någonting med mitt hår förrän när jag har tvättat det och ska styla det igen. Så jag kan ju gå en hel vecka utan att styla mitt hår om jag fönar det. Så länge det liksom inte blir fuktigt så håller det ju sig. Så det enda jag egentligen gör det är att jag så kammar håret ibland. Men när man ska ha håret naturligt, alltså det är sånt jävla jobb. För det ser bajs ut när man vaknar på morgonen. Alltså mina lockar blir inte särskilt fina heller, för att den här delen av håret är så här. Det här håret är fortfarande ganska skadat. Oj, men vet du vad det är här? Det har liksom blivit blekt några gånger, färgat några gånger. Jag har gjort avfärgningar och sånt här, så att det får liksom inte de här fina lockarna. Som jag liksom får på andra ställen där håret är lite friskare och mår bättre. Så alltså håret ser bara stökigt ut. Och frissigt och typ ingenting hjälper. Men jag försöker i alla fall att ha det naturligt och låta det vara så här. Men förhoppningsvis när hela mitt naturliga hår har växt ut. Jag håller ju på att låta det växa ut. Här går gränsen ungefär. Så kommer lockarna vara finare då. För då har jag ju liksom inte färgat det eller blekt eller något sånt här. Så då har jag liksom inte förstört liksom strukturen av håret. Vilket jag har gjort här. Men som sagt, jag hatar att lägga ner så här mycket tid på mitt hår, för att vem vill det? Det är inte roligt. Vi fick post och jag sket ner mig. Jag blev typ lika rädd varje gång. För detta är första gången vi bor i en lägenhet där man liksom får post genom dörren. Vi har alltid haft brevlåda innan. Så jag skiter ner mig varenda gång. Inte en endast intressant grej. Kicks. Fattar inte ens varför de skickar det. Hem och hyra. Det var en sort katter. Denna var till Sumpa. Framtidens karriär, IT och data. Ja. Yeah. Jag ska ta och städa vårt kylskåp, för att det är lite saker som behövs rensas ut. Har jag märkt. Och där är någonting som har läckt. Är längst ner, så det behövs torkas av och sånt här. Som ni ser så är det lite så här kaos. Det är lite matlådor som behövs, som bara är typ så här jättelite i, som behövs slängas, som har stått där hur länge som helst. Här har det läckt någonting. Så behöver städa upp där. Och sen då bara ta ut allting och städa rent här.
Jag försöker göra det här lite då och då. Inte varenda gång vi ska handla för att vårt kylskåp blir liksom inte skitigt så ofta. Men lite då och då när man ser att det börjar bli lite fläckar och sånt här. För det är mycket lättare att bara ta det lite då och då istället för att liksom bygga upp skiten och behöva stå och skrubba och sånt här. Men det är skönt att göra det när liksom så här maten börjar ta slut. Man inte har så mycket kvar i kylskåpet. Och innan man liksom handlar igen. Det jag har tänkt att jag ska lista ut nu, det är vad vi ska äta. Jag är inte så jättesugen på att köpa en massa grejer. Så jag ska försöka kolla igenom vad vi har redan hemma och försöka komma på någonting som jag kan köpa extra till det och få ihop maträtter av det helt enkelt, så att vi faktiskt använder det som vi redan har. Som här i förrådet, eller förrådet, skafferiet. Vi har ganska mycket ris. Så jag tänker någon maträtt med ris. Men jag har mycket lök i den. Så något med lök. Lök och ris. Sen i själva kylskåpet som ni såg så är det ju ändå alltså så här relativt tomt på grejer. Jag skulle vilja använda upp gräddfilen. Och sen så har vi ganska mycket avokado, men jag tänker att det kan jag ha till frukost eller lunch när jag gör macka med avokado och ägg. Det är knappt någonting kvar av den här i maten. Och det är inte mycket grädde kvar heller. Jag ska kolla frysen också. Jag har för mig att vi inte har så mycket där. Jag vet att vi har kött för oss, för det köpte vi jättebilligt på Lidl förra veckan. Vi har lax. Så det skulle man kunna göra typ lax och ris till Sebbe. Och så någon sås av gräddfilen. Alltså jag tror till och med att vi kan komma undan att inte handla. För Sebbe har laxen, om man nu vill äta det. Än om jag gör typ någon gratäng eller någonting. Jag vet inte, vi får se. Och sen så har jag biffar med potatis och sås som är nedfryst. Så vi behöver nog inte ens handla idag. Men jag tänker sen att vi kommer ändå ha en del ris kvar. Så då hade vi kunnat göra någon gryta med typ vi har linser, massa lök. Och typ curry eller någonting. Jag bara fixade lite. Jag bara fixade lite småsaker på datorn. Jag har ju berättat det innan, men jag har ju skickat in en sån här affärsplan för ett sånt här starta eget bidrag till Arbetsförmedlingen. Och jag skickade in den 3 februari och då fick jag som svar att du kommer få ett beslut inom 2 veckor. Det har gått mycket mer än 2 veckor nu och jag har väntat lite med att höra av mig ifall han menade 2 veckor i arbetsdagar. Men det har gått mycket mer än 2 veckor i arbetsdagar också. Så nu valde jag att mejla och fråga vad som pågår. För att det skulle inte förvåna mig om de har glömt bort det, för att ingenting funkar där. Så jag får se om jag får svar idag på vad som kan ha hänt eller vad. Ja, jag är så trött på att ha att göra med Arbetsförmedlingen faktiskt. Jag berättade ju också det i någon vlogg också, där jag helt plötsligt hade blivit inskriven på typ någon kurs. Och jag fick aldrig hem någon information om att jag skulle befinna mig på kursen. Och eftersom jag inte befann mig på kursen, även fast jag inte hade fått information om det, så påverkade det ju min ersättning. Jag fick mindre pengar, vilket är helt sinnessjukt, för att jag inte har gjort någonting fel. Och jag har ringt dit.
flera gånger, men det är ingen som kan hjälpa mig med någonting. Som den ena jag pratar med, hon bara, jag kan inte göra någonting åt det. Nej, men kan jag göra någonting åt det? Nej, jag jobbar inte hos er. Så jag har liksom bara varit jättearg och irriterad över allt det här. Och sen särskilt nu också ännu en grej där det har gått jättelång tid när jag inte ens har fått något svar när jag skulle ha fått det. Så ja, jag blir bara irriterad när jag straffas för saker som jag inte ens har gjort fel, som jag liksom omöjligen har kunnat påverka, men ändå så får jag skulden för det när det inte är mitt fel. Och det påverkar mig jättemycket, eftersom det påverkar min ersättning som jag får. Och det är liksom hela anledningen till att jag är inskriven i Arbetsförmedlingen. Så jag är bara så trött på att ha med dem att göra. Men nog om det. Jag trodde ju att jag skulle få handla idag. Jag hade helt planerat att det skulle hända, men det behövs ju faktiskt inte. Nu när jag kom på de här maträtterna. Och jag, alltså jag, eftersom jag inte använder så mycket så här animaliska produkter och sånt här, så har inte jag så stor erfarenhet med det inom matlagning. Man ska inte värma upp gräddfil. Så jag ska inte laga någonting med gräddfil. Utan så jag frågade Sebbe och han tyckte det var helt okej med att han äter ris med lax. Och sen att jag gör en sån här dillsås som jag alltid gör till. Så det ska han få. Och sen så har jag ju då tänkt att det här kommer räcka i typ 2 dagar. Och sen så får vi handla senare, och då tror jag att jag ska köpa så att vi kan göra någon form av gryta och något slag, eftersom vi har så mycket lök och linser, så vi kan göra någonting med det. Jag försöker ofta tänka så när jag matplanerar, att jag försöker använda så mycket av det vi har hemma redan, för att då kan man spara ganska mycket pengar. För att istället för att jag tänker att jag ska göra linsgryta och då behöver jag åka till affären och köpa liksom linser, kokosmjölk, lök, alltså alla ingredienser som behövs till att göra detta, så försöker jag istället tänka, vad har vi redan hemma? Ja, vi har redan linser, vi har redan lök, vi har redan massa ris. Då behöver jag bara exempelvis köpa kokosmjölk och kanske någon annan grönsak som jag vill ha i själva grytan. Så kommer man mycket billigare undan. Det är många av er som ofta frågar mig efter spartips när det kommer till mat. Och det är någonting att tänka på, att se över vad man har i skafferiet, vad man har i frysen, vad man har i kylskåpet, och sen försöka göra maträtter efter det man redan har hemma, för då blir det jättemycket billigare. Frågan är vad vi ska göra istället. För matlagning, eller inte matlagning. Alltså när jag handlar mat, det brukar ta ganska lång tid. Jag går till affären och, alltså jag vet inte, jag är en sån här person som, när jag är och handlar så tar det lång tid. Vet inte varför. Jag är inte så snabb i affären, utan, och det är inte så att jag går och tittar på andra saker heller. Jag vet inte, ja, men typ så här, jag står och jämför priser och alltså jag försöker alltid så här ta det billigaste, men det ska ändå liksom vara bra. Så då brukar jag ofta stå och jämföra priser och såna här saker, så det är kanske det som tar lite tid i affären. Det har faktiskt, alltså, börjat bli varmt här ute. De senaste dagarna så har vi ändå haft sol typ varje dag. Det blev ju väldigt fort, väldigt varmt här på balkongen. Igår fick vi till och med ha öppet fönsterna för att det blir så pass varmt, och det blir jättevarmt i lägenheten. Så nu börjar jag få lite så här vårkänslor. Jag önskar att vi hade haft alltså ett möblemang här ute, så man hade kunnat sitta här ute, för att här, alltså det känns typ som det är högsommar här ute. Gick i åkväll så hittade jag Siri här ute sovandes. Här på denna. Här låg hon och sov. Och katten har liksom inte varit här ute mer än så här snabba. Alltså de har bara sprungit ut här, bara sprungit en runda och sen in. De har liksom inte varit här ute och typ legat och sovit och sånt här, för att ja, de har väl tyckt att det har varit kallt. Men igår så hittade jag Siri sovandes här ute, så nu
Nu känns det som att vi går mot varmare tider faktiskt. Och man hör fåglarna. Ni kan ju se här på den här termometern. Och jag kan säga att det här stämmer ganska bra. Alltså igår när solen hade stått på här lite. Alltså här var över 40 grader på balkongen. Det var som att vara i en bastu. Vad skönt. Jag fick svar på mejlet som jag skickade. Och han svarade att han hade glömt att skicka brevet. Men sen så skrev han... jag missade att skicka brevet till dig, bla bla bla. Du kan redan nu ansöka om F-skattsedel. Så jag antar att min... affärsplan är okej. Ja, att de har godkänt det. Och att jag kommer få det här bidraget. Så 6 månader framåt så kommer jag få lite extra pengar som så här ska hjälpa en när man precis har startat ett företag. Så kul! Alltså jag trodde aldrig att de skulle godkänna min affärsplan. Så nu så kommer jag kunna alltså fokusera på att göra material till mina sociala medier. För liksom, även fast jag har gjort det nu, så har det ändå varit så här bakomliggande att jag måste göra annat, exempelvis söka jobb och allt sånt här, för att jag inte har vetat hur det skulle se ut. Men nu kan jag göra det till 100%. Jag har ingen aning om vad fan jag ska fylla i på vissa saker. Jag fattar inte varför de gör det så fucking svårt för en att fylla i. Så jag vet inte. Och jag blir inte mycket smartare av att googla saker. Så I don't know. Nu vill jag mest bara skita i allting, helt ärligt. Vi behövde ha någonting att göra nu idag. Så vi ska faktiskt åka och äta middag. På Buster Burgers. Men vi vet inte riktigt var vi ska parkera och sånt här. Så vi får se hur det här går. Det är lite äventyr. Vi glömde beställa dipp. Så nu har Sebbe fått gå och köpa det. Vi märkte det direkt när vi gick och hämtade början. Oj, dipp. Här kommer han springandes med dippen. Det var jättegod mat. Ja, Buster Burgers är fantastiskt. Ja. Och vi gick en runda på Lidl. Som ni såg, jag köpte plastkrukor. Lidl här var faktiskt jättemycket bättre än Lidlet i Berga. Och det gick faktiskt att gå där inne, för på det andra Lidlet, alltså, där är kaos alltid. Det har inte varit en så bra dag för mig idag. Det blev bara lite mycket med allt. Och jag bara känner mig skitosäker och vet inte vad jag ska göra. Hur tror du det syns? Vi har bölat en massa. Men som tur så har jag världens bästa sambo som alltid tar hand om mig när jag är ledsen. Så det var därför vi åkte och åt bojar också. För att vi, ja, göra någonting roligt. Så att jag kunde tänka på annat. Men det är kul att göra sådana här. Alltså det behöver liksom inte vara någonting jättemycket. Men att man typ så här åker och äter någonting. Även fast det liksom så här är en måndag. Fan, jag glömde att ta på mitt sånt här hårband. Jag funderade lite på om jag skulle ta och laga det jag sa. Det här med laxen och det. Så att det är färdigt och det liksom bara är matlådor. Men... jag kommer ha tid imorgon ändå. Så jag kan lika bra göra det då. Och sen så var jag så dum också, för att jag kollade helt fel datum.
Kryddfilen hade redan gått ut. Men jag ska öppna den imorgon och lukta på den. Om den luktar okej så använder jag den ändå. Imorgon så tänkte jag att jag ska åka till Väla. Ni ska få följa med. Så det kommer ni få se i nästa vlogg. För det första så behöver jag köpa lite jord och sånt här. Men sen så ska jag även in på H&M och kolla lite. För att jag har kollat på saker i appen. Men jag vill gärna kolla i affären och se om de har det där. Bara känna på materialet. Testa storlekarna. För att jag tycker inte om att beställa online egentligen. Men det är inte alltid de har samma i affären som de har online. Så jag får se vad jag hittar där imorgon. Här är en som redan har gått och lagt sig. Hon brukar faktiskt aldrig lägga sig så här i sängen innan jag har gått och lagt mig. Men hon måste vara jättetrött idag. I går kväll så började vi se på Titanic. Vi brukar ju ibland se på filmer innan vi ska sova. Men den är ju jättelång. Så vi såg aldrig färdigt den igår, så vi ska fortsätta och se på den nu ikväll. Det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Vi ses i nästa vlogg med Gran. Hej då! Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.